1333 Mattias B, 1342 i röd, 1343 i gul. Skriv i blended form så har vi kan börja med A. Så har vi 7, halvor. Så har vi kan dividera den. Så har vi 7 dividerat med 2 är 3. Och sen den som vi ska skriva i täljaren är det resten, alltså en halv. Den behåller vi. Nämnaren behåller vi. Så här är det resten. Det betyder 3 hela och en halv till betyder det. B. 7 fjärdedelar. Så har vi 7 dividerat med 4, det är en hel. Men resten blir 3 stycken av 4. Så en hel och 3 fjärdedelar. Det räckte inte med 2 hela. C. 10 tredjedelar. Så har vi hur många gånger tre får plats i 10? Det är 3 gånger. Och resten blir täljaren och det är 1. 3. Så vi har 3 stycken hela och en tredjedel till.